i Skellefteå. 6-8 juli. Där har ni hemsidan. Det är ett magiker live som ni kanske har gissat. Vi satsar på att skapa en liten skola ute i skogen där i Skellefteå. Kampanjen är en blandning från Harry Potter och skivärlden. Vad kan gå fel? Det här är vårt liveområde. Vi hoppas på lite mindre snö i juli. Eventuellt lyckas vi. Men ja, vi har fina byggnader där. Det ryms väldigt många där. Och i nuvarande läget så är det ungefär 50 stycken anmälda. Snart är alla elevplatser upptagna. Och det är då från 3 olika årskurser kan man kalla det. Det får ni läsa mer på hemsidan för det orkar jag inte dra här. Men det finns många platser för doktorander. Där ser vi väldigt gärna erfarna lajvare som kommer. Och då kan man även ha möjlighet att erbjuda sitt fadderskap till någon nybörjare. Ungefär 40 stycken nybörjare har vi. Så det är väldigt spännande. Vill man spela magisk djur är man också väldigt välkommen. Academia.octavia.wordpress.com. Prata med mig här eller häng med på lunch. Då kan ni även snacka nordsken med mig. Tack!